Äldre och psykisk ohälsa är ju ett eftersatt område. Jag tror att du har mött det både som chef och som handläggare. Jag tror att du som chef har mött det hos din vård och omsorgspersonal. Och du har säkert mött dig själv också. Vad ska vi göra egentligen med den här personen som mår så dåligt? Du har mött din egen personal som har i sin tur mått dåligt därför att man inte riktigt vet vad man ska göra. Och kanske inte så sällan heller drabbas av samvetsstress. Och jag tänkte berätta lite grann om hur du skulle kunna organisera det här arbetet. På ett så enkelt och smidigt sätt. Och jag vet att många blir glada när jag säger att det kostar inte särskilt mycket heller. Det handlar så mycket om ett annat sätt att tänka. Enligt lagstiftningen, både socialtjänstlagen och hälso och sjukvårdslagen, så har ju vi en skyldighet att samarbeta med varandra när det handlar om personer som har en psykisk ohälsa. Och Det gäller naturligtvis i andra grupper också. Och Det handlar också om det som vi har fått en förändrad lagstiftning omkring som handlar om när man är utskrivningsklar. Och Man kan koka ner det till det som vi jobbar så mycket med idag, nämligen samordnad individuell plan. Det är en väldigt bra bas att börja vid för att just upptäcka och fånga psykisk ohälsa hos äldre personer. Jag tror att det är där som vi kan fånga upp de här symptomen, situationerna, behoven beroende på var du befinner dig någonstans och se till att de också blir mötta. För jag menar att vi kan egentligen inte prata om en personcentrerad vård och omsorg om vi inte också tar med den psykiska hälsan och ohälsan. För det är också så att gör vi inte det, så förutom lidandet så drabbas också personerna i fråga av mycket, mycket mer psykisk ohälsa, eller fysisk ohälsa, om vi inte tar hand om det. Vi vet idag också, bland annat genom forskning i Umeå, att fallrisk är starkt kopplad också till depression. Och när en människa faller, det vet vi ju verkligen, både vilket lidande det innebär, vilka följdskador som det blir och inte minst också samhällskostnader. Men hur kan du göra då, som chef? Ja, för det första då, att se till att i de samordnade individuella planerna och i handlingsplanerna, att man har med den här dimensionen. Men framför allt, vad behöver din personal för kompetens? Ja, vi har en utbildning som heter Första hjälpen till psykisk hälsa äldre. Och du har möjlighet att få en introduktion och se vad det är för utbildning via andra filmer som också ligger uppe på Region Västerbottens plattform. Första hjälpen till psykisk hälsa äldre. Så brukar jag säga att när man blir en första hjälpare och man går då en utbildning på två gånger 6 timmar, då blir man ett brandlarm. Man blir en person som har redskap för att kunna slå larm. helt enkelt. Man har en grundläggande teknik för vad man ska göra och hur man kan upptäcka psykisk ohälsa. Man ler, lär sig helt enkelt en kortfattad ramsa, blues. B för att bedöma, inte döma. L för att lyssna, och lyssna kan man göra med ögonen. E, vad finns det för att erbjuda? U, uppmuntran. Låt mig få vara ett hopp, både dig och mig. Jag vet att du känner att det inte finns någon möjlighet längre. Men jag vet att det kan bli bättre. Och S för att stödja, det är blås Så jag brukar tänka att om du har en verksamhet, ett större område eller en mindre verksamhet. Fundera över var vill du ha dina brandlarm någonstans. Ungefär som andra funktioner. Ja, vi kommer ju idag till ganska många ställen ute i samhället apotek, bibliotek, ja kanske på en kopaffär eller vad det nu kan vara. Så hittar ju vi hjärtstartare. Försök att fundera på samma sätt. Var vill du ha dina hjärtstartare? Var vill du ha dina brandlarm någonstans? Och då är första hjälpen en väldigt bra utbildning att ha. Sen kan du vilja ha personal som har en djupare kunskap. Lite motsvarande vad demens ABC är. Jag brukar säga att det tror jag att man behöver ha samtlig personal, till exempel på ett äldreboende, eller om man är i särskilda team i hemtjänsten, eller helt enkelt har många personer som har omfattande och komplexa vård och omsorgsbehov. Och då finns det två utbildningar som personalen kan gå. Den ena är Våga fråga, våga se, som är en FoU-enhet söder om Stockholm som har tagit fram. Och den tog man fram genom Socialstyrelsens kompetenspengar för några år sedan. Så Socialstyrelsen har även här varit inne och kontrollerat att just lagstiftning och sådana frågor presenteras på ett korrekt sätt. Den heter då Våga fråga, våga se. Och du kommer kunna hitta länkar till de här olika utbildningarna som jag pratar om på en särskild sida. Våga fråga, våga se är också uppbyggd precis som demens ABC, nämligen det är 20 minuters föreläsningar och sen är det självstudier. Men man kan också ha det här självstudiepaketet som en del av APT-träffar. Den andra utbildningen är Psyke E-bas, äldre. Psyke E-bas är något som professor Maria Åsberg har tagit fram. Det är föreläsningar som man kan se, som är filmade med olika experter. Därefter så har man ett diskussionsmaterial, diskussionsunderlag för att just diskutera de här föreläsningarna. Och den heter då Psyke E-bas och det finns också andra varianter än bara Senior och är det någon som jag skulle vilja tipsa lite extra om här när man jobbar i vård och omsorg om äldre personer så är det Psyke E-bas, självmord eller suicid. Därför att det är så stor andel av de fullbordade självmorden som just drabbar äldre, framförallt äldre män. För dig som chef så tänker jag också att det kan vara väldigt bra att ha rutiner i synnerhet när någon uttrycker tankar på att vilja ta sitt liv. Om man blir en första hjälpare eller går någon av de här utbildningarna så är det ju som så att du också blir mer uppmärksam. Det gör ju också att du kan hamna i fler situationer där du kan behöva hjälp. Vad är nästa steg nu? Jag har ställt de här frågorna och den här personen har faktiskt uttryckt att hen tänker ta sitt liv och gör det på ett väldigt allvarligt sätt. Var ska din personal vända sig någonstans? Att det här är klart och tydligt. Ingen utav oss tror jag är oberörd av när någon har psykisk ohälsa nära oss. Så Jag skulle vilja också säga till dig som chef och arbetsledare, ta väl hand om dig själv. Se också vilka möjligheter det finns att också ta hand om personalen. Är det möjligt att också få handledning vid behov eller regelbundet? Du som jobbar som handläggare, ja du möter ju också självfallet en rad olika personer, människor i en hög ålder som drabbas av psykisk ohälsa eller har drabbats tidigare i livet och nu går in i åldrandet. På samma sätt här skulle jag säga att SIP, samordnad individuell plan, är ett väldigt bra redskap för att fånga det här. På SKR, Sveriges kommuner och regioners webbplattform för SIP, samordnad individuell plan, finns väldigt bra underlag och filmer som åskådliggör vad det är vi kan möta som handläggare. Där finns också en liten skrift som är framtagen av biståndshandläggare i Uppsala kommun. Där de har satt ner sina tankar, lite tips och råd om hur de arbetar. Så här handlar det också väldigt mycket som handläggare att våga fråga och att våga se. Det är också en utmaning därför att när vi beviljar bistånd till en insats, så när man har en psykisk ohälsa så innebär det också att behoven fluktuerar. Vissa dagar, vissa månader så går det väldigt, väldigt bra. Och andra dagar så krävs det väldigt mycket av personen i fråga. Så här krävs det ett tätt och nära samarbete. Men det positiva är ju att om en person är drabbad av en depressionssjukdom och har behov av till exempel hemtjänst under den perioden som depressionen behandlas. Ja, då är ju möjligheten också stor att om vi gör rätt saker så kan personen bli mer och mer självständig och kanske är det så att man inte längre behöver ha olika former av insatser. Frågan kommer ganska ofta upp också det här med depressioner, nedstämdhet och sorg kopplat till behovet av ett vård och omsorgsboende. Jag får frågan ganska ofta faktiskt att är det inte så att man borde automatiskt få rätt då till ett vård och omsorgsboende? Och Mitt svar är, det är behovet alltid som ska avgöra. För en del personer så kan det faktiskt vara förebyggande att inte behöva bli isolerad och ensam. Men inte för alla. Och Det är framförallt viktigt att tänka att är det en depressionssjukdom så måste den också få en behandling. I annat fall tar du bara med dig depressionssjukdomen in på vård och omsorgsboendet. Som handläggare kan du också möta personer som har levt länge med en psykisk funktionsnedsättning eller en psykisk ohälsa och som går in i undrandet. Jag har förstått att ibland så har man en osynlig 65-årsgräns, att man blir överförd till äldreomsorgen och man har haft andra insatser tidigare, per automatik för att man har fyllt 65 år. Du som handläggare vet ju att det finns ju inte en rad i socialtjänstlagen som säger att det är så man ska göra. Att det varken finns åldrar eller diagnoser, utan det är behoven som ska styra och avgöra. Det är ju bara LSS som har en åldersfaktor med i lagstiftningen. Det finns de som brukar säga till mig, då, så tycker inte du att den här målgruppen då skulle ha behovet av hemtjänst? Jo, absolut. Men det är alltid behoven som ska styra. Så här har vi en utmaning, nämligen att sudda ut den där gränsen mellan 64, och 65 och 66 år. Ta bort den, det är bara en administrativ gräns. Se istället vilka behov har en människa. och Vad är det vi kan göra för att fylla de behoven. Det vi har sett i vissa undersökningar är ju också det att det är få som får insatser baserat på behov som uppstår på grund av psykisk ohälsa. Att det är som att den fysiska ohälsa måste finnas med för att kunna få insatser. Här tror jag att med ökad kunskap så kan vi se att en depression till exempel faktiskt har sådana uttryck, skapar sådana behov, så att man behöver också ha sociala insatser. Till exempel att kunna komma upp på morgonen. Att kunna komma iväg på en aktivitet eller en behandling, eller att kunna få mat i sig. Att få någon som kommer och ger det här hoppet, den här möjligheten, den sociala aktiviteten. Vi kan också förebygga psykisk ohälsa och stödja psykisk hälsa. Och där vet ju vi att vara meningsfull är oerhört viktigt och en väldigt avgörande faktor. Och också att göra meningsfulla saker tillsammans med andra, till exempel i öppna verksamheter. Och här har vi tagit fram en rad olika samtalsmaterial. Statsmissionerna till exempel har tagit fram ett utbildningssamtalsmaterial som heter Vi talar om livet. Där professor Marie Åsberg och Linnéuniversitetet har bidragit till att utvärdera detta. Det finns också samtalsmöjligheter, samtalsstöd om existentiell hälsa som bland annat Studieförbundet Vuxenskolan tillsammans med forskaren Cecilia Melder har utvecklat och tagit fram. Min hälsning till er är det att vi med små, små medel kan göra mycket, mycket stora saker och att vi tillsammans kan riva 65-årsgränsen. Jag hoppas att jag har förmedlat hopp och inte ytterligare en tyngd och belastning på dina axlar. Och kom ihåg, det är aldrig för sent att må bra. Och ta hand om dig själv också.